Jag är nervös, förväntansfull, pirrig. De ska spela på fucking Gröna Lund i Stockholm. How did this happen? Alltså jag har ingen aning om hur mycket folk kommer att vara där. Kommer det ens vara folk? Ja, ah, alltså ni vet. Jag kommer ta mig hem ikväll igen. Jag tar mig härifrån. Och jag ligger naken i en säng. Jag hoppas du förstår. Jag kommer ta mig hem ikväll igen. Jag tar mig härifrån.